Hej, det är jag som är Stina. Och på Slut.nu arbetar jag som författare och redaktör. Det innebär att jag skriver texter och är med och skapar filmer. Och sen att jag håller ordning på slöjdlexikon och ser till så att det är lätt att hitta. När jag inte jobbar på Slut.nu så jobbar jag som slöjdlärare. Och då tycker jag att det allra viktigaste är att jobba med hela processen. Allt ifrån idé och hur någonting ska se ut. Hela vägen via praktiska slöjdkunskaper och kunskap om material till att man får fram en färdig produkt som man kan använda till någonting eller ha för att man tycker att den är fin. När jag inte arbetar så tycker jag om att ägna mycket tid åt familjen och trädgården. Men också åt mina många intressen. Jag är intresserad av väldigt många olika saker. Läsa, vara ute i naturen, åka på resor, se på konst. Men det som jag är mest passionerat intresserad av det är olika typer av slöjd, konst, hantverk från olika tider. Alltifrån när vi för flera hundratusen år sedan började skapa föremål. Redskap, korgar, ta med sig saker i. Fram tills vi nu tar med oss slöjdkunskaperna ut i rymden. Till exempel genom att sy rymddräkter.